Hej och varmt välkomna till succéprogrammet Schulman Show. Vi sprudlar, det fnittras i studion. Välkommen Hanna Widell. Tack. Välkommen Marcus Larsson. Tack. Hur är det med dig idag? Det är bra. Ska du verkligen ta i mig när jag är förkyld? Men det låter lite dåligt. Ja. Och välkommen Henrik Dorsin. Vi ger honom en applåd tycker jag. Det tycker jag också. Tack. Äntligen! Vi har varit, du har varit inbjuden i 1,5 år. Ja. Vägrat konsekvent. Stående inbjudan. Ja. Ja. Nej, men det var väl... Hur länge har ni sänt härifrån? Vi har sänt Showman Show i 3-4 år nu. Ja, men just här. Ja, 1 år va? Ja, 1 år. Ja. Ja, det är för jag bor ganska nära, så det tar bara 7 minuter för mig att gå. Så det är så jag bedömer vad jag tar för jobb, hur långt avstånd det är. Tycker jag för sig är en bra sak, men det blir lite begränsat. Det är Aftonbladet och sen är det... Oscarsteatern. Ja. Det tar också 8 minuter att gå till. Och Skalateatern, det tar också 7 minuter. Fast ja, då tog det 1 år för dig att komma hit. Ja, det tog 1 år. Välkommen i alla fall, Henrik. Det är väldigt kul att ha dig här. Du älskar, vet jag, det mesta som Henrik gör. Groteska tycker du... Ja, jag är ett stort fan, verkligen. Ja, men, superfan. Framförallt så var det så att hela Grotesco, när jag verkligen kom in i det, var i januari när jag hade fött mitt barn och var på BB. Mm. Då körde vi hela Grotesco, vilket kanske är lite konstigt på BB, jag vet inte. Ja, det kanske är. Men det var väldigt härligt, och det var det enda jag tittade på. Det är sant. Ja. Ja, vad roligt att höra. Jag har en bild här, förlåt om jag avbryter nu, men det känns som att du har väldigt svårt att ta beröm. Jag märker att du börjar flacka med blicken och du blir lite så här osäker. Jag vet inte vad jag ska säga. Det känns som att jag vill liksom göra någonting. För att förtjäna det berömmet, typ spela upp en sketch eller någonting. Så här, för... Du kan inte göra det. För jag vill ju gå in i varje roll nu. Jag vill prata om Cornelis, jag vill att du ska falla in i Ove. Jag vill att du ska... Kommer du falla in i Ove någon gång under sändningen, tror du? Nej, det tror jag inte. Nej, det skulle ändå om ni börjar prata om så här, hur kom karaktären till? Och så kanske jag liksom måste visa de olika beståndsdelarna på ett väldigt schematiskt sätt. Men nej, jag kommer inte falla in i den rollen. Hur kom den här karaktären Ove till? Berätta om... Jag tänkte att jag skulle börja med att visa ett klipp. När jag upptäckte, jag älskar ju dig Henrik, du gör det. Djupt. Ja. Jag uppfattar det som en av våra få riktiga genier. Oj. Humorgenier i Sverige. Ja. På riktigt. Mer. Därför, en kuplett. Varsågod. Nej. Och jag kommer ihåg väldigt tydligt vilken stund det var som jag insåg det här. Ja. Och det här blev väldigt personligt för mig. Plötsligt. Ja. Jag hade just träffat min fru Amanda och vi bodde i en etta på Bragatan i centrala Stockholm, Schaskesson. Och vi tittade på Parlamentet. Och jag hade inte följt det så mycket av det jag hade gjort förut. Du gillar inte Parlamentet, eller hur? Det hatar jag. Ja. Med en fas. Men det är klart att det finns vissa undantag. Det här var ett. Ja. Och det var bara för att det inte var manuskrivet. 99% är ju det. Mm. Men väldigt lite av det som du gör är det, tror jag i alla fall. Det är min bild av det. Ja, det är det som man gör tips från coachen i alla fall. Sånt där, men... Just det, och det här var då tips från coachen när du blev tillsagd att du var taxichaufför. Och associationskedjan i den här... Det är en uppvisning utan dess like. Och jag satt där med Amanda och vi var helt handfallna. Jag tänkte, vilket geni. Den här mannen, ingen kan vara. Ingen kan liksom, ingen kommer upp i den nivån. Och då kände jag att jag var nästan stolt över att vara samtida med dig. Det är allvarligt. Det är inget svårt. Vi kollar på det. Det var det här som fick mig att älska Henrik Dorsin. Varsågod. Det är fantastiskt. Håll käften, Betta. Den är väldigt kul. Men jag måste säga att just... jag har inte sett det här på jättelänge. Men jag vet att just den där inspelningen så var det så här att jag var i tv-hus av en helt annan anledning där de spelade in på SVT. Uh-huh. Och då var det att Johan Reborg hade fått kräksjukan eller något sånt där. Så han skulle varit med i programmet. Och de hade ringt runt, så såg de mig stå där, de som redaktionen. De såg mig stå, ja det var på möte eller något sånt där. Så de sa, Henrik, du måste, typ nästan grät hon, produktionsledaren. Så här, du måste hoppa in. Och jag sa, men jag vill inte. Men han är Reborg, vi har ingen som kan hoppa in. Och så jag sa, okej, jag har ingen kostym eller någonting med mig. Jag stod i så här munktröja eller någonting. Liksom. Så nu låter jag som en taxichaufför. Munktröja på mig. Så de fick ta någon gammal aktuellt kostym och dra på mig. Nej, och slips. Ja. Är det sant? Ja, så att grejen var att det här var så oskript att det kan bli. För det var 45 minuter till sändning. Ja. Så att jag fick ta, även bland de skrivna skämt, så tog jag ett skämt per rond. Jaha, och så bara improvisera. Och sen improvisera. Det har aldrig varit så roligt och aldrig varit så bra, alltså att göra det. Nej. Så jag upplevde att det var så kul. Men... För att det var så nervigt och jag sket i allting. Och så var det här också så här att jag bara sket i allting. För att det är därför jag tycker att
jag själv kan titta på det till och med och tycka att det är kul. För att jag märker att jag har kul själv. Jag skiter i allting här. Jag kör på. Liksom. Hur är det in och loss? Alltså, så här, man ser ju någonstans i din blick att det så här, går bakåt inåt. Ja, det är så. Om man hittar en karaktär så kan man liksom prata i den om den är bra. Liksom. Så kan man bara fortsätta prata. Har det här blivit en karaktär som du sedan har tagit med dig? Nej, jag har aldrig fått användning för den riktigt, taxichauffören. Men den är ju otrolig. Men den här associationskedjan, den är väl... Alltså, det är svårt att förklara den kanske, hur det där går till. Det går inte. Man hamnar i ett flow. Det är du och Peter Apelgren, en annan komiker från andra sidan av Sverige. Han är fantastisk. Ni är lite lika på det där. Ja. Det bara kör. Du känner inte till Peter Apelgren. Jo då. Tack. Men man skulle vilja röntga era hjärnor när det pågår det där. För att det är ni två är bäst i Sverige på det. Ja, det tycker jag. Nu blir det omedelbart lite så här, illa berörd igen. Av dem jag ser tycker jag det i alla fall. Samlar du på människor? Alltså är det så, eller så här, karaktärer? Går du omkring och liksom, så här, det där var roligt, eller den där personen? Har du en portfolio av karaktärer? Nej, jag har det här, liksom, arg norrlänning. Så här, jag bara, men jag har faktiskt inte, utan oftast är det så här, när jag ska göra en karaktär, till exempel, då, om vi tar Ove som exempel, Eller så är det så här, vad är det som står i manus och vad kan jag tillföra? Och då plockar jag grejer och då kan det precis vara så här, det där är ju som min farbror brukar göra när han blir trängd. Eller liksom, det är mer psykologi för mig. Liksom. Det är mer att hitta liksom, det psykologiska, hur tänker den här karaktären i den här situationen? Liksom. Varför pratar han på det här viset? Varför är han framåtlutad? Inte bara att det blir en imitation, utan varför är det så? Varför gör man det? Det är väldigt intressant, för det är väldigt så här, då är det tekniskt. Ja, det är lite tekniskt liksom, men också psykologiskt för att liksom hitta en psykologi i det. Det måste, för att jag menar, även den mest flejkade karaktären måste, tycker jag, vara trovärdig i sin flejkadhet. Ja. Liksom. Det måste finnas en... Men när du har varit Ove en hel dag, har du svårt att släppa? Ja, det är lite så här. Jag märker att jag... Du kommer hem som Ove. Ja, men lite har jag märkt liksom att så här, det här skrattet som han har är kvar och lite det här... Att jag började dra skämt. Jag märkte när vi spelade in Kontoret nu, så var det så här, då var det ju väldigt, för vi hade produktionskontor i precis anslutning till det riktiga kontoret, så man gick ut, eller till studion där vi spelade in. Så man gick ut från kontoret och så var det ett nytt kontor och så gick jag omkring med Ove-kläderna där. Och då märkte jag att de skämt jag drog var inte kul. Alltså det var lite så här, ta det lugnt nu grabben! Alltså lite så här Ove-skämt liksom. Så här, att jag tog väldigt mycket plats på ett sätt som jag inte annars brukar göra. Så då var det faktiskt lite så här in i karaktären. Det är min bild också att du privat, som riktig människa, inte tar så mycket plats, att du är lite, nästan timid. Stämmer den bilden? Ja, det kan nog stämma. Liksom. Det, du jag sitter och iakttar. Ja, det gör jag. Okay. Och det är liksom lite... Men är du hämmad? Alltså, för att vara jag är ganska hämmad. Hur då? Socialt hämmad? Ja, lite socialt hämmad. Jag vill känna mig trygg. Jag, liksom, jag föredrar ju att sitta och liksom äta middag med vänner eller med sådär och prata än att gå på en mingelfest till exempel. Hur känner du just nu? Ja, men det här känns ganska bra. Det känns ganska... Vet du vad jag tänker på? Ja. Jag undrar lite grann. Har dina nära och kära börjat bli lite oroliga sen du har blivit större och större, din karriär rullar på? Att de blir iakttagna? Ja. Jag sitter och är paroni där runt middagsbordet. Va? Ja, men kanske. Alltså, det, så här, sen blir det lite så här, att vissa är ju helt skamlöst vill ju vara med. Liksom, så här. Kan du inte få med mig på något vis? Kan inte jag göra något som jag brukar göra? Ja, okej, vad jobbigt. Så visar de så här, brukar jag säga. Auto till exempel. Hur kom du på det där i den här klippet här? Varför säger du auto? Jag har aldrig hört någon säga det. Det bara kändes som att han skulle kunna säga det. Han är typen. Jag har ju då själv varit, försökt mig på att vara humorist en gång i tiden. Jag hade en humorsajt som hette Tusen Apor. Var inne på den någon gång? Och det gick åt helvete på alla sätt och vis. Vi tror vi backade 12 miljoner på ett år. Och sen så var vi tvungna att lägga ner den här sajten. Och det anses vara ett superfiasko. Jag tänkte att jag skulle visa två klipp därifrån. Och så kan du som humorexpert berätta för oss varför det inte fungerade. Okej, ja. Vad säger du om det? Ja, vi gör det. Vi prövar. Ja. Vad hårt. Ja, men jag är svårt att ta beröm och jag har svårt att ge kritik. Ja. Men första var då en reklamfilm som vi gjorde där vi skojade med den här Amex-reklam... Eller var Mastercard, förlåt. Mm. Mastercard-reklamfilmen som var så du vet, det visade såhär, en boll, $5, bla bla bla, $5. Men så finns det någonting som är priceless, alltså att vara med sin son eller så. Ja, just det. Ja. Och det här blev då vår variant av den. Varsågod. Du skrattade lite grann. Det var ju kul. Det var ju roligt. Det var...
fick ju mycket skit för att vi blev också så här hotade med stämningen från Mastercard och så där. För att ni drev med? För att vi drev med dem och vi tog deras hela logger. Men det här klippet är ju så roligt att ni hittade det. Vi tog, hittade det på YouTube och då söker man på så här, stone instead of football, boy hurt. Och då hittar man så här. Det var liksom samma känsla, det verkligen. För det är ju så, ja, sånt man gör på dagarna. Ja, och söker på. Ja. Men alltså för att, jag menar, jag har en förkärlek för knäppa klipp. Alltså sån här, låt kameran gå. Ja. Det är mycket skit, men ibland så bland all den här skiten med folk som ramlar och slår sig, så finns det ju hur roliga grejer som helst. Ja. Som det fanns en i låt kameran gå som jag så här, bara tänker på det, så tycker jag det är kul. Som är så här, det är några som spelar runt pingis eller vad det är, på ett pingisbord. Eller om det är dubbel pingis, de har dubbelmatch. Och så vinner ena och det är så här ganska stora tjocka farbröder som så här, börjar liksom dansa någon segerdans. Och så lyfter den ena upp den andra och tappar honom på pingisbordet som slår igen. Så här. Och det är roliga med det, tycker jag, att det är oftast en glädje som, alltså det är känslorna som ligger så nära varandra. När glädje blir förbyts i katastrof. Liksom så här, det var glad stämning. Det finns en bild, alltså det är ju hemskt och nu, det finns ju någon som drabbades av det. Men det är just brytpunkten. Men det var för några år sedan så var det typ flygande mattan på Liseberg lossade. Den liksom var så gammal. Och då har någon lyckats ta en bild i det ögonblicket då den precis har lossnat. Så de som sitter i den änden är livrädda. Men de som sitter där fortfarande tycker det är en kul åktur. Så det är där, de är skitglada och de är livrädda. Det var en så här fantastisk bild. Alltså, kanske det var några som blev skadade för livet. Och så här, så att, jag menar, det är ju hemskt. Men det var väldigt roligt för att det är just den här brytpunkten mellan när man, glädje övergår i trauma. I förskräckelse, i trauma. Eller tvärtom, liksom. När känslor förbytts så där snabbt. Det finns något coolt. Ja, det är också mycket det som du bygger din humor på ofta. Ju. Vi går vidare och tittar på ännu ett klipp. Och detta är också då en skoj med reklam. För ni minns Werthers originalreklamen. Mm. Den gamla farbrorn som berättar om sitt barn och barnbarn och sådär. Och vi kände att det fanns något som var nästan pedofiliigt i detta. Med en äldre man som har hand om ett barn. Sådär. Höll du med om det? Minns du reklamen? Jag tror att ni kommer känna igen den. Vi tittar. När jag var barn brukade morfar bära mig avsides. Han bjöd mig på Werthers original och så plötsligt började han ta på mig på konstigt sätt. Så slickade han mig i arslet. Så fläskade han på mig något fruktansvärt. Idag är det jag som är morfar. Jag bjuder mitt barnbarn på Werthers och när han kramar mig så tar jag ett grepp på pojken, trycker in drulen i honom och så bonkar jag honom tills jag kissar vitt. Ni gjorde inte det här. Jo. Så bonkar jag honom tills jag kissar vitt, slutfarslajner. Den första var genialiskt och det här var bara... Förlåt, nu är det du som ska säga. Men jag får nog... Alltså, jag kan uppskatta ett pedofilskämt, det kan jag nog göra, men... Men det här tycker jag. Jag tyckte det så att det blev så här på det här som jag kan lite svårt för när det blir nu är vi så grova att det blir sakens skull liksom. Vad är poängen? Jag hade tyckt det var bättre om ni hade gjort en pris med den förra att man trodde att det var liksom en fin reklam, för sen i slutet kom det någon antydan. Ja, men här var det istället tydligt från start. Ja, det var från start som man bara, och då blir det mer att man ska excellera i äckel eller liksom i... Grovt och övertydligt är din feedback. Pedofilhämnden. Ja, nu börjar jag köra på bara. Ja. Kalle, hörde du den feedbacken? Nej, grovt och övertydligt enligt Henrik Dorsin. Bra. Vi måste dröja lite vid Spamalot. Det är så du är aktuell numera. Ja, just det. Eller hur? Du hade premiär i torsdags. Ja, just det. Fruktansvärt dåliga betyg fick ni. Ja, det var väldigt trist. Alltså. Det var tråkigt för er. Det var väldigt tråkigt att gå till jobbet. Ja, men ni kommer tillbaka upp på salen igen. Ja, vi får se. Jag frågar då, jag som är tv-människa, kontoret, när har det premiär? Det vet jag inte, men efter jul tror jag. För det är spännande. Sveriges The Office. Mm. Ja, exakt. Ja. Det måste vi tala om också. Vi ska vara förtydliga kanske att det blev otroligt hyllat. Berätta, du har det femmer överallt och sådär. Fem plus i Aftonbladet, fyra getingar i Expressen och sånt. Liksom. Ja, det och Svenskan och DN som annars brukar gå på tvären då jämfört med. De tyckte också det var bra, så det var ju...
Otroligt kul. Ja, det var skönt. Läser du noga? Springer du till affären och ja, köper? Jag gör det. Ja, du gör det. Ja, jag är väldigt. Eller jag laddar ner Aftonbladet i min iPad. Ja. Så, sitter, så. Och så läser du. Och läser. Ja, och den är mycket bättre än de andra tidningarna förstås. Ja, den är mycket bättre. Mycket lättare att bläddra i. Men du måste ha blivit väldigt glad för sådana recensioner. Det blir man ju. Man blir vansinnigt glad för sådana recensioner. Också, är det omvänt med den negativa recensioner? Mm. Jag tänker på Anders Lockos recension av Zappop. Ja, ja, tänker du på den? Det gör jag också varje dag. Jag kan läsa ett ursnitt. Ja, du har. Okej, jag har det här. Ta den. Är det alltså en tv-humorserie som gick 2004. Första jag var med och skrev helt själv. Ja, kul. Du var också så här ansvarig bakom kameran och framför. Ja, det var alltid fantastiskt. Efter 30 års tv-tittande och 14 års tv-makande så nej, jag har aldrig sett något enskilt program som ens kommer i närheten av ett sånt komplett slöseri med liv, pengar och tid. Klipp ut namnen på de medverkande, lägg dem i ett kuvert, plocka inte fram dem igen för den offentliga spöstraff blir lagliga igen. Vad kände du då? När du... Jag var jätteledsen. Och så, så här, och så blir man ju så arg, för man kände ju så här, ja, här är så här Andres Lokko, det är Killinggänget. Och så där, Hannes, och vi är inga, vi är nobody. Så det var ett program som gick klockan 19.00, ungdomstv, på måndagar. Det var liksom, det var verkligen en myra. Det var liksom som en jätte kom och stampade på så där liksom. Men har du sett Killinggänget på Dramaten? Ja, det har jag gjort. Vill du skriva en liten... Det blänkade då också. Jag tyckte inte det var så dåligt så att jag ville göra det. Men det var inte bra heller, det måste du säga. Det måste du i alla fall kunna... Jag tyckte det hade kvaliteter. Men det var Anders Lockos roll. Jag har ju faktiskt sett det. Har ni sett det? Ja, ja, absolut. Jag gav det 3+ om du bara liksom isolerar den. Ja. Vad då? Jag tyckte det var lite originellt att han kom in. Men du är så vänlig, Henrik. Du vill inte ge tillbaka. Men jag minns, det här måste vara en av tidernas värsta tv, ja, sågningar. Ja, och sen fortsatte det, för att korken får i flaskan när han gjorde det. Sen var det så här okej, okay, så alla varenda vecka. Och vi spelade in ett program i veckan, så att det var inte så att vi hade spelat in 8 avsnitt, sen kunde man åka till Hawaii och gömma sig liksom, utan det var så här, nu ska vi försöka igen. Och innan dess, då ska man ju veta också att innan man går ut i offentligheten, det vill säga till den stora breda massan, om man gör grejer på hemmaplan för vänner och familj, så får man ju den negativa kritiken kommer ju aldrig fram. Det är därför man i början kan tycka att så här, jävla, vi är så mycket bättre än det som görs, vi ska fan visa dem. Och sen så när man väl kommer in i maskinen så är det så här tvärstopp. Så det var ju liksom det var extremt knäckande. Samtidigt som det... När du är så hyllad då, så här, går du tillbaka till den där och säger så här, jag visste ändå att, liksom, hittade du kraft i det? Nej. Det var bara skit liksom? Nej, det var bara skit, fast det har ju gjort att jag är mycket, alltså 3+, det är bra. Alltså jag menar, jämfört med det där, det så är liksom... Det tyckte nog inte Killinggänget. Nej, de ville kanske ha 4 eller 5. Men jag menar, hellre att det står Henrik Dorsin gör en helt okej insats. Ja. För än att det står att man ska få spö. Liksom, men du måste väl ha stött på Anders Lokko sen dess? Jag har faktiskt inte stött på. Jag har varit med i samma radioprogram på telefon. Det var när de skulle spela på Dramaten. Och då sa jag att... Då var jag lite taskig tillbaka, för jag sa så här att... Så ja, om 50 år så kanske Stefan och Christer kör på Dramaten liksom. Ja. Så att det var din brutala hem. Den kändes verkligen jätten. Där fick han. Ja. Det glömmer han aldrig. Nej, det glömmer han aldrig. Skruppade punkkulorna ihop av skräck liksom. Men jag är inte... Du är inte hemdysten? Nej, inte på det. Så att, alltså, det är klart att det finns en viss revansch. Det finns en revansch. Känsla. Det har ju du pratat om i intervjuer, att det är mycket det du gör är en revanschkänsla på skolåren. Jag har en revanschkänsla i mig. Då går vi vidare i programmet och vi ska nu prata om också humor, fast kanske går det under namnet satir, politisk satir. Har ni varit inne på sajten reinfeld.se? Inte Reinfeldt utan Reinfeld. Nej, men jag har hört talas om den på Twitter. Ja, det är alltså en sajt där man då återkommande liksom publicerar Reinfeld-inslag som ska vara som Seinfeld. Okay. Ja. Det är lite också förlöjligande. Vi ska se om det här är kul eller inte. Varsågod. Jag har nu pratat om en arbetslinje. Jag har pratat om var jobb kan komma. Jag har pratat om hur man lägger grund för hur man får fram de här jobben. Och jag vill säga till alla er som jobbar med att göra toast Skagen. Eller korvgryta. Eller kotletter. Och jag vill rikta mig till de 20 000 som vi nu har fått fram i jobb
via hushållsnära tjänsteavdrag. Våra politiska motståndare har med kirurgisk precision, enorm kraft och möda sett till att ta ner, förstöra, motarbeta, bekämpa och vilja ta bort varenda steg av den arbetslinje vi har byggt upp. De är emot allt. De säger jobb, men de menar bidrag. Vi säger jobb och vi menar alltså jobb. Vilka är det som gör det här? Det är oklart vilka det är. De verkar vara i alla fall oppositionella, om man säger så. Men vi garvade mycket här i studion. Varför är det här kul? Ja, men det är bara det är som slinga bara. Det är alltså den bekanta Seinfeld-slingan. Och sen så är det inget mer. Den är genial till att börja med. För den uppmuntrar till att det är så här. Och så blir det konst på av sig. Men sen så är det också, vad man än lägger skratt på blir ju lite kul. Liksom. Ja. Det är lite så. Det är enkel humor, men ändå genial. Är det inte det? Jo, men det är också för att Reinfeldt är så oerhört allvarlig. Ja. Jag vet inte. Ja, han drar ju aldrig på smilbanden. Alla skämt faller platt. Liksom. Det, man får liksom en känsla av att han inte skulle tycka det här var kul. Liksom. Nej, han är nog bara, det här var bara barnsligt. Var barnsligt. Nej, han skulle säga, vi har lyssnat på det här, nu ska vi analysera. Ja. Den här regeringen håller arbetslinjen. Djurholt hade älskat det. Ja, precis. Det hade inte blivit lika roligt med honom. Lägger den slingan till alla hans dator. Ja, precis. Reinfeldt.se finns på Reinfeldt.se och är väldigt roligt tycker jag. Den kan man gå in på och titta på. Nu ska vi bara dröja helt kort vid... Vi hade Jan Guillou som gäst förra veckan. Mm-hmm. Var det förra veckan? Förra veckan. Guillou, Malou, Dorsin. Och vi pratade då om hur rädd man är när man intervjuar honom. För att man känner att han alltid vet lite bättre än alla andra. Ja. Och att man alltid är utsatt då. För man kan när som helst få... Och han är en sån som kan göra så här också. Dra av sig myggan och resa sig och gå. Verkligen. Alltså, det är så här... Så att man är värdig, man sitter kvar som ett tönt. Om man inte är påläst, då kan man bara lämna studion helt som vilka. Och det är man ju rädd för. Och då pratar vi om vilka lägen man är rädd när man intervjuar honom. Och förra veckan hade vi Malou här. Och inte visste vi att Malou skulle ha Guillou som gäst. Bara häromdagen i Efter 10. Och i studion här så hade hon då en hund med sig. En liten jycke som heter Tango. Den kommer vi ihåg. Ja, den var gullig och sådär. Ja. Men är det någon gång som man som intervjuare inte vill liksom att ens hund ska börja skälla, så är det ju när man intervjuar Jan Guillou, eller hur? Ja. Detta sker då om och om igen under den här intervjun. Och till slut så blir Guillou irriterad. Vi kan kolla på det. Senast idag kommer ut en ny bok där en litteraturvetare är bekymrad över Camillas böcker och mina böcker. För de är så skadliga för litteraturen. Mm. För att de säljer... Det kom ingen valp i studion, nämligen så. Tack, vi upprörde. Jag förstår att det där är väldigt upprörande. Tyst. Jag har aldrig riktigt förstått. Den här med att man ska bekämpa... Nej, men tyst. Kom här, Tango. Hon har fått syn på en liten valp i bakgrunden. Jag ska ta den här. Kom här. Gå in. Stanna kvar. Stoppa den i fickan. Ja, nästan. Ja, förlåt. Kort sagt, Camilla blir en utmärkt författare i USA, men en skadlig författare i Sverige. Och det gäller ju mig. Ju mer man säljer, men det gäller ju faktiskt, ni kan väl fortsätta prata, jag ska bara ta hunden. Men alltså det jag tycker så märkligt är att det finns någon slags... Stryp den! Det är väldigt roligt. Gud, jag känner ju alltså, hur nervöst det där momentet är för Malou. Ja, hon är så stressad. Hon är på att gå sönder. Ja. Det är direkt sömning och den gömmer sig. Och det är liksom, alltså... Att Tango får sparka sig dess. Varför hade hon med sig hunden? Alltså, det var... Som att typ av sidekick. Det är dotters nya valp. Och hon är i skolan på dagarna. Så måste Tango vara med och de har något hundtema. Så Tango låg där typ och sov när Tango var här. Mm. Och alltså verkligen sov. Ja. Men det här... Jag har försökt nå Malou för en kommentar, hon har inte velat tala om detta i programmet. Men det var inte så bra idé att ha en hund där. Har du varit med om liknande märkliga intervjuer? Har du någon gång varit nära att lämna, ser du? Har det hänt? Nej. Du är alldeles för snäll för det, vänlig. Ja. Har du velat lämna en studio?
just nu. Nej, jag är på väg. Jag är på väg. Nej, men nej. Jag har 7 minuter hem. Du sitter och kalkylerar nu. Okej. Nej, vad fan. Jag ska se. Har jag det? Nej, alltså man har ju fått lite så dumma frågor ibland i intervjusituationer. Mm. Och så när man känt... Så här, men nu, alltså... Hur mycket Ove är du? Det är väl en jävla dum fråga? Jo, det är det. Ja. Det är det. Och liksom när det är illa påläst, liksom, när man själv får sitta och tillhandahålla research. Ja. Så här, att man säger, ja, sen så ska vi göra... Alltså man sitter med någon som ska intervjua en och jag säger, sen ska vi göra en svensk version av The Office som heter Kontoret. Jaha, vilken roll spelar du där då? Ja. Alltså till exempel, alltså då kan man inte att jag ska lämna, men man kan säga, men vad fan, ditt jobb är ju att veta. Alltså om du har mig som ska intervjua mig får du ju ha liksom läst på lite grann. Vilken dummaste fråga du har fått här just nu? Just nu, idag? Ja. Fundera på det lite grann. Ja, jag ska göra det. Ja, att tänka tillbaka. Ja. Jag håller tyst som äger. Ja. Dags att ta fram löpen. Det är dags för dödslöpsleken, vår favoritlek. Du vet vad det handlar om. Du har följt programmet. Det är din favoritlek, Alex. Nu. Ja, det handlar alltså om att du dör. Eller vi leker detta. Och då har man då olika löpsedlar. Vi har 3 olika alternativ. Och då är det då så undrar man vilket löp skulle du välja, alltså så här, att dö till. Ja, och då är då det här. Alex älskar det här. Man är också alltid lika nervös över hur det ska bli. För jag vet inte alls om du blir upprörd nu. Jag tror inte det, men nej. Det här är en situation jag aldrig varit utsatt för. Så, det är så här skulle du kunna säga. Känner ingen press, Alex. Ibland är det så här. Nu skriver han sina böcker i himlen. När Bergman dog, nu gör han sina filmer i himlen. Så stod det på löpet. Ja, men kanske på löpet, men det var ju en rubrik. Ja. Och då skulle jag kunna säga, nu sjunger jag sina kupletter i helvetet. Han avled hastigt. Komiker avled hastigt igår kväll. Det skulle du kunna vara. Vad säger du om det? Det var jättebra. Jag ser elak i för sig. Ja, men jag tänker på en gammal Larsson-teckning som är så här... Det är alltså först... inte jag utan en tecknare. Nej. Det är himmelriket, så står det så här, välkommen till himlen, här är din harpa, och sen så är det under, så är det välkommen till helvetet, här är ditt dragspel. Här är du, din harpa. Du plockade nästan fram ett Ove-skratt där. Nästan så, ja, det kom det. Okej, alternativ 2. Kanske inte alls lika roligt då, men det är i alla fall en ordvits. Man vill ju ändå ordvitsa ibland när man gör rubriker. Särskilt när hon dör, ja. Och då skulle det kunna vara Henrik Dorsin dog som ett svin. Alltså, jag kan slakta ett stycke. Det är Kalle, vet du. Det är faktiskt inte, det är ju inte ett ordvits, det är ju ett rim för det första, eller hur? Du har helt rätt i det. Förlåt, Henrik. Ja. Du märker här nu saker. Ja, det men ja. Du har rätt, det är ett rim. Det är ett rim, eller hur? Ja. Det är helt klart så. Henrik Dorsin dog som ett svin. Det här blir kuplett. Henrik Dorsin dog som ett svin. Det skulle kunna bli kuplett. Helt konkretat och styckat. Ja, det är någon som inte gillar Henrik som har gjort det där. Det löp du väljer för att sen ta med dig hem och ha på väggen. Det är därför du måste vara lite betrakta dem noga. Ja. Och slutligen då. Illa kuplett. Just det. Och här kan man då leka med ord som är så här, vad har du gjort i livet? Du har gjort grotesk, och kan man leka med det. Ja. Dorsin, groteska död. Hål i tarmväggen fick komikerns lungor att fyllas av avföring. Det är jävla äckligt. Ja, men det är ju groteskt. Men det är inte det att se. Mellan tarmväggen till lungor. Ja, det är groteskt. Hur ofta när någon får ett dödslöp så står exakt så här... Dog i sina egna spyor. Alltså, det skulle inte stå där. Nej, det är väldigt specifika. Somnade vad tycker in du? Då? Är det någon som fastnar för? Den här tyckte jag var helt kuplett i helvetet. Det, får du ta den? Den tycker jag var fantastiskt bra. Var ska den vara någonstans? Var ska du ha den? Ja, den här sätter jag utanpå dörren. Här, alltså. Nej, men i arbetsrummet får du nog sitta. Ja, det är bra. Vad trevligt. Tack för att du deltog i dödslöpsleken. Måtte det dröja länge innan det verkligen sker, denna död. Okej, vi måste då helt kort prata lite om mäklargalenskapen som drabbar oss i landet. Jag vet inte om ni har följt detta. Fruktmäklaren häromveckan som placerade frukter lite här och var i lägenheter som skulle säljas under fotograferingen. Alltså citroner i handfatet och sådana. Precis. Vi har några bildexempel på det, tror jag. Här är alltså ett fredsmärke av kiwi som ligger i påsängen. Mm. Nästa bild. Ja, vindruvor. Eller är det druvor bara? Eller vindruvor, det är samma sak. Ja. Vindruvor på handfatet och nästa bild.
Ja, en fruktkorg i bastun. Märkligt. Jättefärskt. Sitta där och snaska på en banan i bastun. Graga på en zucchini. Liksom. Nu så går vi in på mörkare områden för att få samma ämne. Det är en mäklare som, vad jag förstår, har velat visa upp dödens hus. Vi kollar på sajten där den här där. Det är alltså för det första en svartvit bild, vilket ju är lite ovanligt, men det kan man ändå göra ju. Mm. Sepia, heter det så? Sepia-färgad. Inte brunart. Som ska liksom signalera att det här är 1898 eller så. Det är alltså Jönköping och den ligger ute på 2,195. Och då går vi ner, tar nästa bild. Där är en annan utsnitt från huset. Ytterligare en. Ja, en läskig stopp. En läskig liten sån där... en vacker grind ändå. Mm. Ja, men fortfarande så finns det... Man anar att det är något mörkt här. Mm. Nästa bild. Ja, där är en familj. Det är väl... Det är märkligt, va? Ja. Och hon ser ju rent av död ut. Eller hon ser ut som den där tjejen i The Ring. Ja. Vi fortsätter ner. Ner. Och här... Ja, där sitter hon och plockar med sina blommor i trappen, den här döda flickan. Samtidigt som de socialiserar sig ute i hallen här. Är det här en bostadsannons? Det här är alltså en autentisk bostadsannons på Svensk Fastighet. Kanske vill få det att se lite mysigt ut. Men det finns inget mysigt, det här är bara död. Det är bara mystiskt. Om vi går ytterligare ner så kan vi se att det finns en, speciellt en läskig bild där en man står och kollar ut genom ett fönster. Får man ner den? Ja, där. Ja, men det där är jättekonstigt. Oj, där är de borta. Det här va? Nej, där läser han till mig, men den här bilden. Titta. Jesus. Vad är tanken med det här, hörni? Har ni ringt Pia Blom? Nej, vi har inte gjort det. Men är det verkligen tänkt att det ska utstråla död, eller är det bara att det ska kännas gammalt och rustikt på något vis? Eller liksom ge associationer till en äldre... Jo, men så kan det ju vara. Vill de testa liksom, så här, människor i annonser? För man har ju aldrig sett det förut. Nej. Fast det kan ju för sig vara så här, den här lyckliga familjen, vill ni bli lika lyckliga? Ja, borde det inte riktigt... med sig med som en tysk shampoo-reklam. Det här är ju som en 1800-tals fresk. Ja, men det är ganska sjukt det här, tycker jag. Alltså, ni verkar vara mycket mindre förfärade. Jag är jättebesvärad, men det är så fruktansvärt underligt. Ja. Alltså, man vet inte riktigt men vad man ska säga. Jag tror att det skulle vara så här... Här har det dött massa människor, alltså mycket mer spännande än det du... Jag trodde också att det var mer... Jag och Henrik är besvikna. Jag la upp det. Ja, ni blev besvikna på det. Men... Jag tyckte att det lät som ett krimfall. Kolla här. Väldigt spännande. Här går det psykfallet upp för trappan. Ja, men hon ser ju inte klok ut, den här kvinnan här. Den här tjejen. Den kvinnan? Ja, men det vet jag aldrig. Ja, okej, det här fäster inte alls, märker jag. Ja, men det är obehagligt, det tycker jag. Ja. Men man vet inte vad man ska säga det. Det är ett väldigt fint hus, måste jag säga, ändå. Mm. Trots detta, men det är lite så här... Jag tror att de har velat återskapa mer någon slags känsla för 1800-talet, tidigt 1900-talet. Funkar det då, tror du? Blir du sugen? Nej, för att liksom, om jag ska köpa ett hus så vill jag ju liksom verkligen se. Alltså, vad är det för färger? Vad är det... Jag tänkte ju säga det. Det finns ju en poäng med färgannonsen. Ja, precis. Men det begränsar ju också lite så här, ja, alla som vill bo i ett jättegammalt hus här, varsågod. Inte så att tänka nya tankar och det här är kanske ett renoveringsobjekt. Och, alltså, man begränsar ju kunderna lite. Jag vill att vi ringer Pia Blom någon gång och frågar. Ja, men kanske att vi gör det till nästa vecka. Vi har ju tar vi efter annonsenläget. Det är dags för det som vi tycker är... Det som vi tycker är mest intressant i det här programmet, nämligen tvångsfrågan. Henrik. Tvångsfrågan, ja. det blir bara hämnas. Hanna och Marcus ställer en fråga var som de tycker är lite jobbigare än vanligt att ställa. Och vi börjar med Hanna. Oj, vad är det jag ska börja? Mm. Nej, men jag, då när jag låg på BB där och tittade på Grotesco så uppmärksammade jag att din fru också är med. Mm. Eller hur? Mm. Ja. Och då så kände jag så här... Jag ville ju då liksom frossa i det här så här, ni gör det här tillsammans, hur ser det ut hemma hos er, gör ni sketcher ihop, kommer ni upp med saker, alltså hela det här liksom så här, ja, vi jobbar med humor tillsammans. Mm. Berätta för mig hur detta går till. Så är det ju inte riktigt, för att min fru är ju skådis, eller skådespelare.
skådespelerska, ska man säga. Man säger inte skådis, eller hur? Nej, det är sådär. Så får ni grej. Nu kommer jag in på något annat, men just det här med vissa skådespelare säger såhär, man kallar inte mig för skådis. Ja. Du säger inte läkis till en läkare. Ja. Bara, nej, men du säger vaktis till en vaktmästare. Men du befinner dig där uppe liksom. Ja. Vaktis, jag kommer gärna säga läkis. Du är läkis. Det, men det är ju nya genustider, så nu säger vi skådespelerska. Är du programmis eller författis? Ja, det är exakt. Exakt, men, jag är kritisk. Nej, men så vi, det är ju skrivet och så är det liksom, så här, den här rollen kan du göra, så att det är inte så mycket att vi spånar hon och jag hemma, så vi skojar inte på det viset. Men du regisserar henne? Nej, det är inte jag som regisserar, det är Micke Lindgren som är, det är han som regisserar. Det borde ju kanske hon veta. Är du nära att gå nu? Är du nära att gå nu? Nu är jag väldigt nära att svita honom igen. Otroligt platt fångstfråga. Den sämsta någonsin kanske. Men jag vill ju komma in liksom hem till er och att du skulle avslöja saker och så. Du har en följdfråga. En följdfråga på vi detta. Vi skojar mycket hemma. Hur ofta ligger du och din fru med varandra? Gud. Jag skojar bara. Du vill verkligen komma in hemma. Ja. Vilken underbar följdfråga. Och apropå det, hur ofta ligger ni då? Det var dit du ville med den första frågan. Det var en väldigt lång resa. Liksom. Så här, vi spelar inga sketcher, men vi gör andra saker. Vi äter middag, vi ligger ibland. Okej, Hanna, det var sådana sketcher du ville säga. Såna här, ja, det var de. Hej, det är rörmåka här. Personliga sketcher. Tack, Hanna. Bra jobbat. Nu är det Marcus. Din tur, varsågod. Jag tappade det, tror jag. Ja, kör på. När jag gjorde research inför det här. Tack. Ja, tack. Oh, så läste jag en intervju i Svenska Dagbladet där det var ett litet parti som du inte pratade om och som du inte har gjort några sketcher omkring än. Det var en viss flygresa till Mallorca. När du fick maginfluensa. Ja. Och då undrar min fråga, är det som vi på Aftonbladets språk, blev det en riktig bajschock? Ja, det blev bajschock. Berätta det var fruktansvärt. Det. Vi skulle flyga tidigt på morgonen och då var det så här, jag käkade någon macka på Arlanda. Så att jag köpte en macka där och den var inte god liksom. Det var oliver på den. Alltså den var inte god. Det här var 2 år sedan någonting. Vi skulle till Mallorca och skriva Groteskos säsong 2, så vi skulle ha liksom en vecka där. Så jag hade tagit ett hotell som låg lite utanför och så där, liksom, som där det var hel pension. Man fick middag och skulle vara där, verkligen lära känna personalen. Skulle hålla på liksom. Och jag vaknar och mår väldigt illa på flyget. Jag somnat på flyget, så vaknar jag, det här är inte skönt, det här är inte bra liksom. Och så kommer vi dit och jag är lite för jag går hasa fram och så här, men jag hasar mer än vanligt. Och så går jag och lägger mig på kvällen och så vaknar jag på natten. Och det är så här, vad fan är det som har hänt? För det är... Jag gillar vad du berättar. Jag har kräkts med röven helt enkelt liksom, i sängen, i sömnen. Så det är så här, det är så när man hittar hästhuvudet i Gudfadern fast det var avföring. Så här, och det är första natten, liksom. Och så här, då har jag i min necessär, har min fru lagt ner till mig en liten sån här, vad det nu heter, sån här, man kan tvätta kallingar i handfatet och så här. Det räcker inte. Nej, men jag häller det i badkaret och tar, börjar ställa mig och tvätta mitt i natten liksom. Så här, tömmer baren på whisky, för jag tänker att det kanske är bra för magen. Så att så här, och ligger så här med en liten filt och så är det så här, av de bajsiga lakanen ligger ju... Stackars dig. I badkaret i första natten. Och det så, jag kommer ner till frukosten. Och, ja, så jag säger till Micke Lindgren, berätta vad som hänt. Så jag har sket ner sängen i natt. Vad ska de tro här på hotellet? Vad ska de tro om den här svenskan som kommer hit och bajsar ner sängen första natten? Så här, ja, så då försöker han trösta mig och säga så här, ja, men de tror väl inte att det är så du gör när du... Nu är jag på hotell! Äntligen. Städa upp här. Nej, men det var liksom lite där, så här, hola, senor. Det var liksom såg så här i ögonen på dem att alla visste ju på hotellet att där är han som sängbajsan. Men det är otroligt härlig tanke. Det var fruktansvärt. Ja, men det här är tanke att du är en härlig bild där med Gudfaderns scenen som du ger. Ja. Och att du är en excentriker som alltid gör så här på hotellet. Där är det på hotell. Du kan alltid så här. Äntligen. Så nu har jag bajsat in sängen. Nu kan jag bo här en vecka. Jag tror det var bögarnas fel alltihop. Ja, det var bögarnas.
Ja, det tyckte jag det var. Välfunnet, Marcus. Men de borde vi runda av programmet för idag. Tack. Nej, vad tråkigt. 50 minuter, ska vi inte en timme? Inte sagt en timme. 50 minuter, nu kan vi lägga på. Efter den alltså, det har tagit sin tid att hitta tillbaka till varandra efter den där incidenten. Men Spamalot på Oscarsteatern på från torsdag till lördag varje vecka, och det är väl antar jag utsålt långt in på under hösten, men det finns förbättringar i alla fall. Ja, att tillgå. Det ja. Finns och vi pratade inte så mycket om det var en vakt. Nej, det var väldigt, är du ledsen för det? Nej, jag är inte ledsen för det. Vi nämner det ju. Vi nämner det, och vi lägger också ut en adress nu, en www-adress där man kan hitta biljetterna. Är det Ticknet eller någonting? Det är det sex vi hade, så www-adress. Ja, det är min stamning som... Har du sett, för jag har också... Stammar du? Ja, jag stammar. Min pappa är stammar grovt. Min pappa också. Grovt. Eller jag gjorde det. Ja. Men hur hanterar du det? Är du fortfarande stammare? Nej, gud, ni är ju så lika varandra. Ja. Get a room. Nej, get a room and bajsa ner. Det tar, men min son har också fått lite stamning. Och han säger så bra, han sa så bra. För det var någon gång, liksom, han fick inte fram orden. Så sa han, helvete, munnen måste ladda. Ah. Och det är den känslan att munnen måste ladda. Så har jag hanterar det, men jag vet att jag ibland hakar upp mig. Jag har aldrig hört det hos dig offentligt. Nej, men jag... Men det var värre när du var yngre. När jag var liten stammade jag jättemycket. Exakt som jag. Det är intressant med stamning. Massor av intressanta saker. Om man sjunger till exempel så stammar man. Eller om man talar i falsett så stammar man. Vilket är obegripligt på något plan. Ah. Okej. Okay. Nej, det var skoj. Men det är alltid jobbigt när man är utsatt för andra stammar. Man vill ju hjälpa till, man vill ju förlösa dem. Ja, men det ska man, inte göra. Nej. Man ska ha tålamod. Men min mamma sa alltid, men kom igen nu. Så det. Ja. Kom igen nu. Var pedagogiskt. Ja, det var inget härligt. Men så stammade inte hon. Pappa var ju alltid snäll. Han bara nickade så här, fortsätt. Mm. Sen blir han också irriterad till slut. Okej, nu som helst. Det blev en sorglig avslutning på den. Ja, det blev sorgligt. Tack Henrik, och lycka till. Det kommer inte behövas. Det går jättebra för dig i livet. Lycka till också med The Office. Oklart när den kommer ut. Ja, men efter jul. Efter jul gång på TV4. Men framförallt Spamalot, det kan jag rekommendera varmt. Vi ses om en vecka. Tack också panelen. Tack. Hej då.